Sten, Bertil och Rolf har i desperation sökt sig till riksdagshuset i Stockholm. Sanningen måste fram. De ger sig ut i korridorerna och möter Göran Persson och före moderatledaren Carl Bildt. Men båda mötena blir en besvikelse. Göran Perssons engagemang i julbordsarbetet och Bildts ovilja att lämna sin garderob omöjliggör ett samarbete. För att komma vidare konsulterar de en bilhandlare från Göteborg. Den är mycket intresserad av att ansluta sig till gruppen, men visar sig vid en närmare betraktelse vara dum i huvudet. Efter en massiv marknadsföringsinsats gör de ännu ett försök att intressera riksdagsledamöterna för sanningssamhället. Tack vare sin avspända stil lyckas de denna gång långt över förväntan. Det blir snabbt både maktens och folkets favoriter. Efter ett intensivt dygn med uppvaktningar och hyllningstal ger de sig av för att tänka över sin nya situation. Hur högt är framgångens pris? Det lovande ut. Martin har troligen bara två spader. Spader tre. Klöver tre. Ja, så här många poäng får man ju inte så ofta tillsammans. Men att missa att bjuda en lill eller storslam, det är mer än förargligt. Spader S. Pass. Pass? Ja, pass. Då var det min tur. Idioter. Det trodde ni inte. Rute 5, tack. Nej, ge hit den där. Det börjar snart. Några S har jag i alla fall. Frans Jakob Odell Kvarna och Målan Alta Mjöl. Och som skulle gå del skin. Det här är fin musik, tycker jag. Gröta mjöl. Och då han hade målat att tycka. Välkomna till presskonferensen där jag ska presentera de nya statsråden i regeringen. Och vad gjorde att du fastnade för dem? Jag har följt dem länge. Och som regeringsbildare så ja, man noterar människor. Man har en grupp som man följer lite diskret och ser hur de fungerar. Och sen vid ett givet tillfälle så kanske det uppstår en möjlighet att... Vad gör du? Det här har gått för långt. Jag har tänkt. Allt har blivit fel. Det är patetiskt att sitta vid en flygel och påstå att man tänker. Ja, och vad är det som är fel? Alla tycker ju om oss nu. De gillar sanningen. Och det kan bli kul i regeringen. Jag ser redan fram mot julbordet. Det här är inte på riktigt. Det de gillar är bara bilden av sanningen, inte den verkliga sanningen. Fy fan, vilket skitprat. Fattar ni inte? Vi har blivit oskadliggjorda. Upptagna av etablissemanget. Jaha, vad ska vi göra åt det då? Vi måste försöka få ut vårt budskap på ett sätt så att når in i människornas själar. Nu får du fan i vad ger dig. Men vi ska skaffa hjälp. Det finns de som kan det där. Jaha, du menar några duktiga reklamare? Jag talar om konstnärerna, artisterna. Det är de enda som verkligen kan komma in under huden på folk. Personligen så skiter jag i huden. Ni kommer att trötta på allt det här, tro mig. Var ska du? Jag ska träffa en kvinna som jag tror kan ge oss lite råd. En kvinna? Vad spännande. Ja, vi har gjort misstaget att bara prata med män. Men kvinnorna är egentligen viktigast. Får vi dem med oss kommer också männen att lyssna på ett annat sätt. Vem är hon? Någon sorts rådgivare som de har här på hotellet. Hon kom fram till mig i pianobaren och sa att hon ville hjälpa oss. Men vi då? Kom efter när ni har klätt på er. Tredje rummet, korridoren längst bort. Hej. Hej.
Vad fint du har gjort. Tack. Ja, som du vet har vi kört fast lite. Men vad är det konkret du skulle vilja hjälpa till med? Ja, vad det jag vill hjälpa till med. Det är så här att både mannen och kvinnan har önskningar och förväntningar på den andra som inte kanske inte alla gånger kan uppfylla. Vänta lite. Vad är det egentligen du tänkte att vi skulle prata om? Din och min sexualitet. Va? Och jag ska tala om för dig att häromdagen så såg jag en bok. Det imponerar inte särskilt. Jag kom till dig för att få hjälp med att nå ut till kvinnorna. Varför tar inte de till sig vårt budskap? Det kan ju bero på väldigt många olika orsaker. Men en orsak som är uppenbar, det är ju det här med tidsaspekten. En kvinna måste ha tid. Hon måste ha tid att bygga upp sin längtan. Hon måste ha tid att få känna åtrå. Jag fattar inte att han ska konstatera till allting. Här har vi allt vi behöver. Sköna morgonrockar och en hel kyl full med alkohol, läsk. Visst, och massor av populära tv-kanaler. Är det här, tror du? God morgon. God morgon. Idag hade jag tänkt att muntra upp er med lite vackra snittblommor. För finns det någonting som kan göra en gladare och friskare än vackra blommor? Ja, alkoholäsk. Och det finns så mycket att välja mellan nu. Titta på de här. Här måste du vara. Åh fan, Malena. Tycker du om sten? Ja, väldigt mycket. Jag måste erkänna att jag blev trött på honom och det där sanningssnacket. Han blev ju aldrig nöjd. Nej. Har du försökt att prata med honom om det? Det känns inte som det är någon idé. Om man låser sig fast vid att man inte kan prata med varandra. Det händer ju. Ja. Då kan det finnas andra saker man kan göra. Du kan pröva att ta en bit papper. Mm. Skriva ner alla de situationerna som du inte tänder på. Vad pratar hon om? Jag vet inte. Vi får prata sen. Nej, nu ska jag ta mig en ny alkoholäsk. Det är tändande för en kvinna. Jag ska förklara. På vilket sätt? Den kvinnliga sexualiteten är ungefär som ett hus. Och i det huset sitter kvinnan. Nu tänker jag ett hus och kvinnan sitter det. Okej. Och så ser hon mannen komma på långt håll. Och hon värderar honom. Vi sitter i regeringen, det vet du va? Ja. Känner du Göran Persson? Ja. Det vore spännande att höra vad du har att säga om honom. Han tänder snabbt. Han är full av energi. Så är han som en oshörning som störtar fram mot kvinnan. Han har lätt att få kontakt med sin sexualitet. Lätt att bli tillfredsställd. Och när han har tillfredsställt Tack, det räcker. Vi försöker bli lite sakliga här. Vi vill nå ut till kvinnorna. Har du något tips om vad vi ska prata om? Havandeskap, graviditetsillamående, fosterrörelser, amningsbesvär. Varför bjöd du in Sten? Vad var det du hoppades på? Att bli mor. Jag tror vi ska ta tacka för oss. Hej då och tack. Tack.